mina lungs är så armhåla. Camilla Fogelborg kan inte knåla. Filip och Fredrik säljer truten. På sådant i nyhet söder honom med jag gjuten. Bertrand Brecht i säkerhetsväg. Thomas Olsson gillar post och kattens bräd. Prata mer än Henrik Nyblom. BMW King i Johan Rino. Vi trodde vi på Galeine Brynolfsson, men vi fick Jonathan Brynolfsson, gamla modellen för svet. Hon som säger den, eller när du vet. Tappar filmen och till Magnus Lepet. Tyvärr så svarade Filip.